ettan vanlig, andra blindfold och tredje Disney. Så det ska bli kul. Jag har en annan som heter Gustav, man har fått visa sig. Men vi kör igång. Hampus, målvakt, bra. Och ja, första träffen är Anton. Ja, jag är det. Vanligta. Ja! Okej, kraft eller placering? Placering. Kör vi. Vems kanal? Vems kanal? Det är många som där. Det vet jag då inte. Vänta. Jag känner. Vänta, vi kör om. Där, jag känner. Bra, beställ babrulle. Okej, ny runda. Dags för Disney penalty. 15 varv och sen kör vi. Nej! Knock mig. Det är långt. Romeo, du vann. Gustav, vi möter dig sen. Kanske, det beror på. Jag vet inte. Vi får se. Jag vill att det är bra smälta. Ja, då orkar vi spela. Jag är tjock. Fetto. Ey, brorman. Jag får vara tjock om jag kan. Han lägger ner krysset. Jag sa ju! Fan vad fult Romeo. Fan. Jag ska göra snurrig. Romeo, vann du? Det blir 1-0 i straffar. Det var jävligt dålig straffvärdering. Det var dåligt av oss. Är det Romeo? Det var för denna videon. Så vi ses nästa.